Hej och välkomna till Den som skrattar förlorar. Vi har haft ett litet uppehåll, eller har vi det? Ja, halvt. Men vi är tillbaka med starka besked, eller vad säger man? Ja, vi hoppas ju att det blir en kul omgång. Det hoppas vi varje gång. Det gör vi. Ni där hemma har ju fått känn på den nya killen Lillis. Andreas Lillan nu, så han har varit otroligt populär. Ja. Och det är jättemånga av er som har efterfrågat att du ska möta honom. Han har gjort succé. Ja, så vi tänkte att vi kommer göra så det händer helt enkelt. Men då vill vi ha 15 000 tummar upp på det här klippet. Då får ni se Niklas mot Lillis. Annars blir det inget. Ja, men tills vi får 15 000 på ett avsnitt. Ja, right. För då slår vi vårt rekord. Så hjälp oss att nå 15 000 så får ni Niklas och Lillis. Så får vi se vad fan det bär av. Det kan bli kaos. Det kan bli kaos. Det kan bli mycket, mycket roligt också. Som ni vet så ska vi köra lite torra skämt och ordvitsar. Ni hjälper till jättemycket och vi tackar tacksamma som fanken för det. Satan, annars kunde vi inte fortsätta. Nej, faktiskt. Så att fortsätt att skicka in era vitsar på antingen Instagram eller skicka i kommentarsfältet så ska vi ta med dem allra bästa. Mm. Så är det. Ja, ska vi köra igång? Nu åker vi. Ja, det är bra. Mm. Vilken hundras är minst populär bland amerikanska kapitalister? Nej. Tax. Vad hände på torget när försäljarna bråkade om plats? Vänner. Alla fick stånd. Ja. Ja, det är kul alltså, det är roligt. Alla fick stånd. Vilken film om en efterrätt fick otroligt dålig kritik? Nej. Krämberulle. Det är otroligt. Krämberulle, ja. Kul att den gick hem, jag var osäker. Men den går igen för att den är så dum. Ja. Har du hört om serben som vill ha BDSM-sex men som alltid får onanera istället? Det är han handbojan. Ja, det är starkt. Ja, det är otroligt faktiskt. Det är jättebra. Tack. Ja. Överpresterar igen och håller vi på det. Vad sa mannen som stulit en ko? Vänta. Nej, vänta, jag måste ta. Ja, det är bra. Vad sa mannen som hade stulit en ko? Nej. Det är otroligt. Ja, okej. Okay. Det är kul redan. Mm. Vad sa mannen som hade stulit en ko i avelssyfte när han ville bli förstådd i orten? Nej. Jag ska göra kaos med han! Lätt att vara est, men det är balt. Det är Litauen Nordvits. Hur jävla ovittat! Jag trodde det var slut halvvägs! Ja, det var det som var kul. Jag visste... Ja, det var roligt. Litauen Nordvits, så var dåligt. Hur reagerade masochisten när han blev styckad vid ingången? Han blev entrékåt. Så jag var sinnesrubbad att gå igång på det när man blir mördad. Vid ingången. Klassisk entréfetisch. Specifik läggning. Det är en av de mest nischade läggningarna. Innan vi dejtar vidare, det är en sak du behöver veta. Ja. Ja. Okej. Ja. Vad heter Kalle Moreus enda sexpartner? Lena Handén.
Ja, den känner man ju till i annan tappning. Mm. Så det var kul att addera kalorier till. Och otroligt elakt. Vilken är fiskarnas favoritfestlighet? Nej. Mask i rad. Det är kul. Ja, det är ganska bra. Vet du varför Jonas Gardell vill starta ett sågverk? Nej. Han drömmer ju om att få stock av lastbilschaufförer. Okej, nu får du vara med här. Nu blir det långt. Ja, ja. Vad sa den kampsportsintresserade göteborgaren när engelsmannen ville smaka på hans lösgodis? Nej, det vet jag inte. Take one då. Ja, det är inte dåligt. Det är kul att han är snål och dålig på engelska. Take one då. Jag är sur. I Göteborg hade kunnat säga det. Ja. Ja, men take one då. Vet du varför norrmän alltid har en tom vattenflaska hemma i kylen? Nej. Ifall de skulle få besök av någon som inte är törstig. Varsågod. Jag tror jag skrattade tyst. Det var kul. Den är ganska rolig. Ja, det var rätt roligt faktiskt. Vad sa paprikan när han blev pillad i såret? Aj, var? Ja. Det är också kul att fabrikan pratar. Hur kan det vara det bästa du vet? När saker som inte ska prata, pratar. Jag vet inte. Men ja, själva skämtet är rätt kul också. Det är så vanligt att varje ord. Nej, mitt varje. Otroligt ömt var. Varför är det krig i Sudan? Darfur. Vad kallas det när en holländsk vithaj blir nekad på krogen? Nej. Hajneken. Vad sjöng göteborgare när han kom in i matsalen? Man hatar ju inte Bamba. Varför heter det Bamba ens? Jag vet inte. Vilken bil har flest styrredskap? Nej. Maserati. Ja, det är jävla psykfall. Ja. Alltså, ja. Okej. Sådär ja, det var det för den här gången. Hoppas att ni tyckte det var roligt. Som sagt, hur många tummar ska vi nå? 15 000. Då blir det Niklas mot Lillis. Det måste väl vara den största skrattfesten. Det kan bli kaosartat. Det blir inga skämt, det är bara en kvart när ni bara sitter och brister typ. Ja.
Vi vill jättegärna att ni prenumererar på kanalen. Vi har fått många nya prenumeranter och vi är sjukt glada för det. Så om du gillar det vi gör, så klicka på prenumerera och den här lilla plingtong-knappen, så får ni notiser när vi släpper något nytt. Då blir det också lättare för oss att veta hur efterfrågade mer klipp är. Ja, exakt. Mm. Så det var allt för den här gången. Vi tackar för att ni tittade. Fortsätt skicka skämten på Instagram eller i kommentarsfältet. Och så ses vi snart igen. Gör vi. Hej! Hej!